alla i hela Sverige ska kunna ta del av konst och kultur av hög kvalitet. Kulturrådet är en statlig myndighet som finns till för att stödja konsten och kulturen i Sverige. Vi arbetar med demokratins kärna, yttrandefriheten och den konstnärliga friheten. Varje år delar vi ut omkring 2,5 miljarder kronor inom litteratur, musik, scenkonst, bild- och formkonst och till regioner, bibliotek, museer och skolor. Våra bidrag gör att många olika konstarter kan bli verklighet. Och flera av våra bidrag stödjer kulturutbyte över landsgränser. Varje år söker runt 5 000 organisationer, kommuner och andra som arbetar professionellt med kultur bland över 50 bidrag hos oss. Att sprida kunskap är också en del av vårt arbete. Vi underlättar för kulturlivet att samverka och utbyta erfarenheter. Oavsett om du bor i en storstad eller på landsbygden, om du är professionell konstnär eller tar del av kultur på din fritid, är konst och kultur till för dig.